Ja, idag klev han in i laget, Daniel Rahimi, på lite styrketräning och uppladdningen med laget inför den kommande säsongen i Björklöven. Det känns jättekul att vara här, jag ser verkligen fram emot det. Och känns verkligen kul idag också att träffa alla och lära känna alla här på plats och få en bild av alla killar. Ja, det är kul att både få se Daniel också och få se honom lite här i gymmet också. I väldigt bra form också, så att det är kul att se. Jag sa, det märktes direkt vid ankomst. Ja, men han är ju också känd för att vara en fysiskt spelande back också. Så att det var väl inga överraskningar direkt att han skulle dominera här i gymmet. Om du ser på laget som du hoppar in i nu då, hur är känslan där? Jättebra, jag tycker alla verkar supertrevliga och tycker framförallt att alla ser väldigt bra tränade ut också. Det känns som att många slog personligt rekord idag och även många som liksom är på höga vikter och på en extremt hög nivå. Så att det är kul att se, och Stefan har verkligen gjort ett bra jobb med killarna. Det syns verkligen. Har du fått den här känslan av att det finns ouppklarade affärer också? Ja, men verkligen. Jag tycker man känner när man kommer in här och liksom träffar alla att det är någonting som ligger och liksom pyrat. Jag tror många är väldigt sugna på som du säger, göra någonting. Gör om det igen, men gör det ännu bättre. Och jag tror någonstans så börjar resan, eller den har redan börjat för många. Och liksom det är kul att få haka på här och fortsätta driva den här processen framåt. För det kommer krävas extremt hårt jobb, och grunden lägger vi här inne. Så. Kom igen nu. Tänk inte på kameran. Där är inte ens där. Kom igen. Stopp nu. Vad kommer han att tillföra laget nu då, tror du? Framförallt så är ju både rutin och sina defensiva egenskaper där, och förhoppningsvis så blir han också en stor tillgång i bland annat boxplay. Men det är ju stadiga till försvarsspelet, och framförallt rutinen får hjälpa också de yngre att komma in i själva spelet som vi har, så att vi förväntar oss mycket av honom. Och någon som gladdes lite extra var Alexander Hellström, som känt Daniel sedan långt tillbaka i tiden. De började lira tillsammans i Björklövens pojkhockeylag från 1987. Ja, det var ju en herrans massa år sedan. Vi har gått i högstadiet tillsammans, spelat TV-pucken och juniorlandslag. Och i Björklövens juniorlag, i Björklövens A-lag. Så det är ju en barndomskompis, en barndomsvän. Det är fantastiskt roligt att han är tillbaka. Superkul. En bra hockeyspelare och en väldigt bra människa. Det är ju att få spela tillsammans med någon från, det är säkert 15 år sedan sist nu, 14 i alla fall. Och det är kul att få uppleva det, och lite en gång till. Jag har ju snackat löst om det för många år sedan, att vi ska spela Björklöven ihop, och nu blev det så. Så det, jag blir glad. Hur tycker du han har utvecklats genom åren då som spelare? Ja, han har blivit mycket mer, men han har alltid varit ganska så här allsidig, men han är ju fruktansvärt stabil, stark i kroppen. Det är bara att se, hans meritlista talar för sig själv lite grann. Han är ju en fantastisk hockeyspelare. Väldigt, även ganska mångsidig för liksom den här stora defensiva backen. Ja, men vi känner redan från dag ett här att vi börjar spara varandra och liksom pusha varandra till att bli bättre. Och det var precis vad vi höll på med hela uppväxten också. Så att det passar bra ihop, jag tror vi kommer båda gagnas av det. Vad skulle du säga är hans absolut största styrka? Han är stenhård i kroppen. Stark. Det är ingen du vill möta mot Sverige? Nej, det är kul. Det är skönt att du är på samma lag. Ja, men det är väl ömsesidigt. Det är han också. Så, nej, men det är klart. Jag lägger mycket vikt i det typen av spel. Att liksom spela fysiskt och vara jobbig att möta. Så jag hoppas att jag kan fortsätta med det och göra det ännu bättre. Hur ser du på Björklöven idag då, sen du lämnade sist? Nej, men jag tycker det har hänt mycket, speciellt tycker jag man ser mycket de sista par åren här där man ser en annan struktur både i spelet men även runt klubben, och när man läser och tycker det blåser så mycket positiva vindar från stan också, och det är klart det hjälper till. Intresset och engagemanget har ju alltid varit stort här, men det känns som att det bara blir mer och mer, vilket kommer krävas, för man kommer behöva stöd från alla håll och kanter. Så att jag tycker det har hänt mycket i klubben, och det är kul att se de framsteg de har gjort också. Väntar du till du kliver in på isen första gången? Ja, men verkligen. Det kommer bli en absolut speciell känsla, och jag ser väldigt mycket fram emot det och liksom få jobba och svettas och vinna med den här gruppen. Hur har coronan ställt till det liksom för dig då? Så? Ja, men det är klart att jag har ställt till det lite grann. Jag hade gärna varit här hela sommaren och kunnat köra. Det är en del. Och sen
såklart att det ställer till det lite grann, och det finns ju en viss oro att inte få spela inför publik och så vidare, men å andra sidan så i slutändan så tror jag att det kommer bli en säsong, och blir det en säsong så har vi något att tävla och vinna liksom, så att ja, vi får hoppas att det kommer igång. Det saknas fortfarande två målvakter och en målvaktstränare. Känner du lugnet? Ja, det ligger inte på mitt bord, så jag är då inte stressad alls. Och det är inte Per heller som håller i just den biten. Nej, vi jobbar löpande och förhoppas att vi har klart här någonting de närmaste dagarna. Vi kör ju på nu den här veckan och även veckan efter midsommar, och sen går killarna på semester, så vi får se om vi hinner före semestern då. Men du och vi andra, vi kan känna lugnet? Det tycker jag. Att det är bättre att det blir rätt än att vi ska förhasta oss. Så att, än så är det mycket tid tills vi ska gå på is också, så att tid finns kvar.